Äldre av de två bröderna. Östersund. Spelat där. Ja, fint spelat och det är mycket elegant. Mycket fin passning av Sjurovski över till målskytten. Vem det nu blev. Jag tror det var Rasmus Larsson som var där. Och det var det. Nöp in. Nej, fint spel. Pentler som står för den öppnande passningen om man säger så. Och kyligt av Sjurovski också. Såklart då. Ja, det var och ha den medvetenheten. Så att inte bara passningen till Axelsson. Och så satt de där till slut. Ja, det var bara en tidsfråga. Ja, men kyligt av Axelsson. Väldigt kyligt av Axelsson. Vi ska se reprisen sen. Men var det Pontus Karlsson som var sist på bucken? Ja, ser så ut. Absolut. Det verkar vara han som firar först. Det kan man tänka. Ja, det är egentligen en börja med ett jättefint uppspel till Axelsson och bort till benskydd, alltid bra för att få retur. Där kommer en styrning som går i mål. Det är Rasmus Larsson igen. Jag tänkte precis att det känns som att den här formationen med Rasmus Larsson och Didrik Liff, sen har ju de har roterat med olika centra, men de har genomgående definitivt varit den främsta i Wings. Men var det så skönt? Kan du se det? Att Larsson styrde såg vi. Ja, det var något. En läge på Berlin för skott och styrning i mål. Får igenom den. Karlsson igen, så det är 2-2 målskytte. Så fint. Härligt. Och båda andra målen har blivit styrd. Ja, man gör det bra. Berlin där framförallt som lyckas få igenom skottet förbi framrusande försvarare som det var Rasmus Larsson förresten. Vi alla känner till hur det går till i Wings också. Ja. Det kan ta sig mål! Vilket fint spel! Karlsson lägger pucken till Ivarsson, va? Ja, precis. Jag tror att han missar snarare. Han försöker bryta in och ta ett eget avslut. Ja. Missar pucken, men den kommer ut fint till Ivarsson Hamberg. Men det är framförallt bra agerat om Pontus Karlsson. Modigt att ta den vägen in mot första stolpen. Melander tappar pucken han också. Så skott där på returen, så lägger han den upp. Alltså, där tappar Linander pucken helt i onödan. Nu till slut så kapitaliserar de på det, Nyköping. Ja, bra! Och det är Pontus Karlsson som gör mål. Igen. Ja. Han har hittat en radarpartner i Axelsson. Ja, jag tror du skulle vara elak och säga Linander. Nej, det ska vi inte vara.